spelar just med en spelar just med en nederländsk tjej som pratar lika mycket som ni två. Alltså. Bäst vi inte tar med er här i vår skåd, för jävla vad det kommer prata hela tiden. Tjena, tjena! Tjena! Say smile! Smile! Okej, då ska vi se. Ska vi? Ja, då ska vi se! Va? Jag är fortfarande irriterande sen jag packade upp mina kontroller. Mm. Är det fortfarande... uppfuckat? Delvis. Ska vi inte ta prison först eller? Jag glömde vad jag hade för kontrollinställningar. Prison först bara eller? Vi går på prison först va? Mm, jo. Ta helikoptern först. Inte göra samma misstag vi gjorde förra gången. Var det någon som kom och tog helikoptern, så kom det en helikopter till och fucka upp oss. Everybody. Yeah. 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 Vad är det du kan säga? Jolly this. Nej. Y'all need this? Any of y'all need this? Jag har ju bytt karaktär, jag har inte honom längre. Ah. Jag har den här... Den? Stitch. Magra kvinnan, nej. Nej, Stitch. Vem var det nu? Det är han som har shrinkit framför ansiktet. Jaha, okej, okay, men det är som jag är. Ja, du har också en, okej. Det kan man säga, okay. Jag tycker han, den är häftig. Ja, jag har den för att han har bra kamouflage. Jag har den i alla fall för att hon ska veta att det är Notorious. Jag skojar. Okej, jag snurrar nu. Åh, jäk! Det går faktiskt snabbare! Nej, det gör det inte. De kan ändra det. Nej! David, du hade rätt! Jag skulle ha lite tryck på det, vad dum jag är! Det är du som har sagt det. Vänta, vad? Jag har aldrig sagt det, jag har alltid sagt det inte är. Jag går efter vad Jago säger om det. Det jag har däremot sagt är att i det gamla Black Ops, alltså inte det nyaste utan tidigare versioner, då har det däremot varit att det funkar. Samma. Det är du som har helt enkelt sagt det. Jag har sagt det emot det, och sen säger du helt enkelt. Det är en optisk illusion. Mm. Ja, jag har till och med sagt exakt hur många sekunder det går. Men sluta bråka nu. Vad har jag gjort? I will kick your ass. Uh-oh. En köpa? Nej, ni är fattiga. Ja, men vi är snygga. Nu kan vi köpa nu. Let's go. Dalberra, let's go. Dalberra. Jag får ta och fixa mer cash. Y'all need this. Yeehaw, pal.
Vad kör ni för loadouts? Jag ska köra min Mac and Amax. Alltså fy fan många kills jag har fått de tre sista matcherna. Jag tar kill, rosa kilo och Macan. Rosa kilo? Kilo? Är det speciellt bra med rosa kilo eller vadå? Kilo saxna. Vad är en rosa kilo för något? Rosa med lite guld i. Ah, är det rosa? Oh, okay. Vart är våran loadout? Va? Jag tyckte det sa så att vi fick en loadout till. Nej, den kommer om 3 minuter. Han köpte. Tog du inte den? Jo. Men jag fick en notifikation till att det kom en loadout. Nej, det var bara... Glöm inte helikoptern. Kan ni gasa så vi måste skynda oss? Ja, okej, okay, jag skyndar mig så mycket jag kan. Jag sitter på bussen. Skynda dig mer! Let's go. Ska vi ta den här? Ta den, som du har markerat. Flyg inte in i trädet nu. David, ta lite snabbare idag. Oh my land. Låt mig köra, det är min helikopter. Let's go. Snabbt, så snabbt. Vi kommer aldrig hinna. Ja, det är oj. Ja, helikoptern där. Så. Är inuti. Jag har gasmask. Nej! Hjälp. Back, back. Ah. Jag kommer. Orkar inte, måste vi hjälpa. Åh, det går så sakta då, men du ska bara springa runt hörnet. Det ser ut som att du springer in i mina mark. Jag behöver köpa plates. Vi hinner. Kom igen. Ah, fuck. Vi måste stoppa den. Gott och väl. Ja, vi får vara lite i gasen. Yes, bra. Ja, ska ju vara lite gasen, det är lugnt. Du är alltid speciellt när man tar gasen. Hur många ska vi ta? 2 till. Nej, är den... Fuck, så är den där. Ska vi ta... Eller så går vi dit. Här finns en. Det finns en. Ja, men... Rejält med folk. Den är på taket. Den är på taket, så den kan vi nog ta. Eller är den inuti? Jag tror att det är folk, va? Ja, den är inuti. Ingen på hatkit i alla fall. Olotat också. Nice. Någon som inte är nära? Yes. Det verkar inte vara någon som skjuter. Och ingen skjuter för dem heller. Så. Vi tar beamen då. Disabled tror jag. Ska vi ta honom eller? Ja, jag behöver hjälp då. Det är en annan bil där. En sprang in där. Ja, det är hela hans lag. Han är klar med Most Wanted. Ja, men det var en annan bil som kom dit. Men han är ju färdig. Jaha, okej. Jo. Nej, vi drar va. Vi måste ha lådan, eller? Ja, vi kan köpa. The loadout, Vi kommer att behöva bertha. Missile! Klar.
Shh. Ser han. Hej, lilla missil. Vi hoppar. Ja, men vi skulle bara... Vi vet. Dignitorious. Jag hörde den, jag tyckte den var så nära. Fy fan, det kommer vi... Alla bara ta, att du ser den. Ja, vart har vi en bra buystation då? Jag tror, inte här, inte där. Jag tror det kan vara där, en bra här borta. Oh, vi kan döda dem oss vant här, ingen skydd där. Om du stabiliserar helikoptern lite gärna. Yes. Andra sidan, högst där. Vänta. Vänta, jag hoppar dit. Kör. Han hoppar. Men jag fucking tänkte ladda. Gud vad jag är ovanlig här. Jag har nästan ingen ammo. Vi pushar väl honom eller? Ja. Hade han någon bra loot eller? Jag behöver ammo. Nej, men han har jättebra saker och han har jättedåligt. Han var skadad också. Han var skadad också. Vi köper en loadout här. Mm. Ja, jag crackar den här mala i luften. Men sen var det huvud i vägen. Ja, jag sköt också på honom efteråt. Ja. Jag köper en munitions box. Jag köper en, jag blir av mig. Köp en armor box. Hallå! Men jag har sett alla mina pengar. Köp en armor box. Vad var här? Ta pengarna. Men här, ta här och köp en låda. Köp en armor box. Jag behöver dina pengar. Här. Armor. Så, armor box har vi. Nu drar vi. Vi har en munition box, ja. Ja, jag köpte en. Jag kommer nästan att behöva den nu direkt. Så frågan är om jag ska loota här inne. Jag vill loota där inne. Vad är det? Vad AR. Okej. Ja, vi kan ta en av dem tycker jag. Nu har inte jag Ghost, för nu tog jag Restock, så ni vet. Yes. För att ha... Jag hittade en trofé här uppe. Kan någon av er ta den och... Den som inte har en låda, ta den och sätt den på helikoptern. Jag hittade en statue för den som inte har. Jag behöver den. Ta den. Men Johan, spring upp på taket, eller ta helikoptern upp på taket och så sätter du på trofén på helikoptern. För du hade ingen låda, eller hur? Vi börjar dra snart faktiskt, så vi kan ta det huset eller någonting. Johan. Yes, ja, vi drar det. Snart. Bra, jag hittade massa här. Vad fan, jag behöver inte AR, jag har ju inget AR. Jag har inget AR-vapen. Jag tog ju HDR. Okej, men nu har jag massa ammo. Jag har inte så mycket AR. Ja, men då kan jag släppa till dig sen. Eller inte AR, förlåt. SMG. Yes, safe and nice. Nice. David, kan ni med pengar? Jag måste ha klatt. Kan ni med lite pengar, David? Jag kan göra pengar. Jag tänkte släppa en self och ge dig resten. Ja, self behöver jag också. Jag droppar resten här. Ah, fuck, jag har ingen själv. Men vi behöver Berthas eftersom det är på topp på kullen här. Det är bara öppet överallt. Jag hör folk springa, men jag vet inte om det är ni. Ja, det är väl. Det var nog jag. Ja, vi drar nu. Ta Berthasen och så... Vi skulle behöva en Bertha till faktiskt. Dahlberg. Ja, du.
Ska vi se, vi borde ha en vart över military base. Nej. Du kunde nå mig. Det finns en Bertha här, men det är en det finns en king där. Men kan ni flyga med dit så kan jag ta den. Har vi trofé på den här? Eller så tar jag helikoptern och flyger dit och hämtar Berthan och droppar helikoptern. Nej, det funkar, funkar. Vart är de? Gå dit, Abel. Gå dit bakom bilen. Abel. Ja, gå dit bakom bilen. Han hoppar. Vart är de? Ja, där. Du säger inte var de är. Här ger jag ingenting. Titta, snälla. Du tittar aldrig på min maskare. En bil. Elmi droppar in till dig, jag. Babel. Fan, jag tog ju inte HDR. Hon säger. Frågan. Nice. Kan ni hjälpa varandra? Fan, på kom. Jag tar börsta och får upp nu. Det är inte så snyggt. Måste sakta in när du ska svänga på keyboard. Ja. Men jag tar helikoptern ja, och drar och tar den andra Bertan. Vi vet inte om det är någon där, det är det som är värt den. Det är folk där, det är en kung där. Ljuset? Nej. Ja. Ja, men där vid Bertan, det är någon som snipar från taket också. Det är någon som snipar från quarry också. Ja, vad ska du nå så ska du? Jag ska ta Bertan. Nej, de snipar där. Det är ingen bra. Ja, jag skiter i den. Vi får nöja oss med en Bertan. Ja. Jag tror inte det finns någon. Jag tror inte det finns någon mer Bertan. Finns det någon mer Bertan på kartan? Nej. Ja, det är lugnt. Jag tror vi kan strunta i det. Ja. Jag är ändå en monopol liksom. Ja. Det fan motbyt där var det. Det här var enda största kullen. Så det fanns det kring att komma bakom mig sen. Ja. Gasmask har vi inte. Inte jag i alla fall. Jag kallar det bara. Kan ni droppa pengar till mig så jag kan köpa en gasmask? Ja, visst. Vi måste börja hålla ihop nu, vi är inte mycket isär nu tycker jag. Vi är inte alls mycket isär. Ni är ihop och jag ska köpa, jag behöver en gasmask. Ja, men de kommer komma när som helst, precis i cykeln nu. Folk där på grön. Yes. Men dra upp på berget, stanna inte här. Dra upp högt på berget. Ja, vi gör det. Jaha, nu han hoppar in först. Jag under. Andra vägen, du kör fel. Nej, nu hoppar jag av det här istället. Hallå? Jag tänker gå upp här. Du måste köra, du kör ju fel. Ja, försikt om du kommer bara kört fel. Vi är där på 3 sekunder. Då. Nu är jag där liksom. Jag är redan här inne. Okej, det kommer folk där. Nej, där ska jag inte parkera. För då kan man hoppa upp den ganska enkelt. Det är den här. Men alltså, stanna inte här. Nej, jag håller bara med fast andra. En vanlig granat där. Men det... bilen precis om man får funktion, då kan de hoppa in. Ja. Jag behöver granat. Är det en Semtex eller? Yes. Perfekt. Kom igen nu drar vi på berget.
Vilken bäring? Ja, här uppe. Uppåt här. Vad tror du vi menar? Vi är ju en gång. Högt upp på berget betyder det. Om vi, då menar jag högre upp än vad vi är redan. Jag har inte om jag gillar det här fällen, men vi kör. Vi kan inte upp här, för det. Någon köper någon. Någon har ju köpt en och en kvart. Vi får kolla om det kommer någon nu upp för berget här. Ja. Nej, det gör inte det. Bra, då är vi fria på den här sidan. Får vi bara hålla koll på... Jag och David igår, för fan, vi fick 6-7 kills var det. Vi gömde oss i buskarna på Lillan där eller någonting. Okej. Jag har inte HDR nu, så... Vad sa du? Nej, jag har inte heller sniper, vilket är lite dåligt. Tanken på placeringen. Det är folk här. Ja, vi tar det huset igen, ja. Nice, du kan ta load. Jag behöver inte den. Nu kan du ta sniper då, om du vill ha. Jag hoppar av här. Oh, fast jag vet inte, om man ska i huset kanske det är bra att inte ha. Knippa. Vad är vi då, kom ner till mig. Det kommer folk upp för vägen. Jag såg bara en. Hoppa på så tar vi honom. Eller också så... Eller också går vi bara upp här, han kommer att komma upp på vägen här. Ja, det vet jag inte att det är. Här folk här, folk här. Folk kommer. Okej. Jag går in i byggnaden då. Jag kör inte rätt på. Där. Jag crackar han. Vi måste ta den. På östersidan måste vi ta dem nu. Så håller koll på östersidan. Yes, folk här, där uppe. Ett hit lag. Här. På grön. Crackan, där crackan. Kom igen! Ja, fucking. Jag fick inte mat upp på det. Lidan. Han hoppar ner. Lägga spi. Jag har lite ammo, så fan. Ja, klart. Det blir ammo. Yes, jag kommer. Släpp din ammo innan du tar. Yes, jag lägger den i hörnet här. Fan, jag glömde släppa. Sorry. Det var dumt. Okej, vad menar ni? Vi behöver skjuta den här ammo-boxen också. Ja, jag släppte. Vad händer? Ja, okej. Har ni enemy? Yes. Yes. Vi ser ju inte på vänstersidan här. Jag går ner på undervåningen. Har ni en... Åh, oh, fasen. Vi har bra övertag här, men är det inte någon här nere? Jag håller koll österut. För ni har ingen sikt från fönstren ditåt. Ja, nej, oj, pappa, kom in, kom här, hjälp, sniper från, kom! På gud, precis. Där han, åh! Jag är precis framför, igen klaster eller något, kom igen. Jag får inte göra, okej, nu.
Jag försökte göra en airstrike. Fan. Träffar ingen. Jag måste lämna mig. Kom ner, jag måste lämna den här. Den är på nedervåningen. Okej. Var ska vi då? Var ska vi? Vänster. De är här någonstans. De är här en bit. Jag ser den. Snyggt, det är med. En till, eller två. Yes. Snyggt. Fuck them bitches. Gasmask här, jag tar den. Bra. Det finns bara en väg upp nu. Det finns bara en väg upp nu. Och det är tre mot tre. Det finns bara... Här är en väg också. De måste vara på den här sidan. Här måste de vara. Eller här. Nej, eller nedanför. De är fast. Ni ser dem? Jens läste någonting där ifall ni har. Yes. Nej, jag har inget. Jag har inget. Jag är så på myself. Han är svag. Cracka in. De är precis nedanför där. Här nere här. Yeah! Fy fan vad bra vi spelar. Fan vad bra. Perfect! Jag ska dela den här på YouTube tänker jag. Men då kommer det kommer dröja 5 minuter för mig att göra det. Om vi kan ta en paus. Jag var bajsnöjd förut också så jag kanske måste bajsa lite. Ja, det tar vi med. GG. GG, well played. Cheat, no.